Tjena YouTube, välkomna till en helt ny video här på min kanal. I dagens video ska vi göra något riktigt roligt. Som vanligt. Det är så här att Isabelle ska låtsas vara kebab genom att ta över hans röst. Vi hoppas att ni gillar detta. Och om ni gör det så får ni jättegärna slänga iväg en tumme upp. Och om ni inte är subscribade så subscriba. Och glöm inte ringklockan så du får notis när nya videos släpps. Glöm inte heller att använda min support och creator-kod som är kebab. Och nu slutar vi babbla och hoppar in i videon. Ja, vi får se om jag får det här huset eller om jag får några som vill slåss mot mig. Oj! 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 Han blir träffad! Nej. Ja, vi fortsätter väl att smasha sönder huset. Nu kommer det någon här. Nej, kom inte in! Ut! Oh, yeah! Easy peasy. Rakt i fejset. Se vad jag fick i min guldkista. Oho! Level 27! Nästa år fyller jag 27. Gud vad gammal jag håller på att bli. Se. Måste smyga här så de inte ser mig. Jag smyger lite till. Åh, oh, vänta, var är han? Åh, oh, där är han! Oh, Men kom fram, din lilla fegis. Ja! Kom fram, sa jag. Oh, yeah! Rakt i fejset. Det här är ju jättelätt. Jag kanske ser lite koncentrerad ut, men det är ju en del av gamet. It's my concentration face. Har ni ett sånt face? Ni med eller? Okej, det är slagsmål. Det är fight. Oh, yeah! Men gud vad bra det här gamet går. 3 kills. Hur lätt som helst. Se om jag nappar lite goa fiskar. Har vi några göteborgare här i streamen? Visste ni att jag älskar Göteborg? Älskar Göteborg! Kommentera det om ni är från Göteborg. Vad är det för jättefisk där borta? Men wow! Vi simmar dit vet jag. Kolla med en delfin! En delfin! Ja, vi testar att skjuta lite på jättefisken och se om den... Zombisar? Finns det zombisar nu? Hade jag ingen aning om. De här zombisarna är... De är inte roliga. Men gud, jag har massa zombisar efter mig. Visste ni att min favoritsak i hela världen är att döda zombisar? Nej, nu kommer någon här. Nervöst. Kommer jag ta den? Kommer jag ta han? Eller hon? Nej, de här zombisarna är ju typ i vägen. Dumma zombisar, akta på er, flytta på er. Nej, sluta, ni stör. Ja, rakt i fejse. Försvinn. Pass. Bort med er. Nej, jag gillar detta zombielandet. Alltså, de hade ju kunnat bli mina vänner, men nej, de väljer att slå mot mig. Shit vad det kliade på pannan där. Ja, det var ju... Vi kör nästa game. Nu.
Nu blir du vinst. Nej, men. Hallå där. Han försökte krocka med mig. Okej, någon landar vid mig. Nu gäller det snabbt att ta ett vapen för kistan och ut och slåss. Nej, det är 100% att det där är en bot. Det är bara bottar i det här gamet. Nej. Jag väljer att springa ifrån botten. Nej, där har vi han! Yeah! Yeah! 1-0 till kebab versus botten. Wee! Nej, jag dog mot en bot. Åh, nej. Det var inte lätt. Ska vi se vart vi landar nu då? Slurpy. Slurpy Swamp. Ja, jag gillar att landa högt upp, för då har man överläge över alla andra. Så kan man kolla ner på dem. Haha, det är jag som är kung. Haha, nu kan jag sitta här och campa. Haha, en riktig camper. Åh nej, wee! Ja, jag kan väl inte stanna där uppe hela dagen. Jag får ju ta mig ner och visa vem jag är. Vem jag faktiskt är. Jag är kebab! Oj! Oj, nu är det... Nu är det någon som slåss här ute. Ska jag gå ut? Ja, det är klart. Klart. Ingen minns en fegis! Ingen! Ingen minns en fegis! Yeah! Så viktig! Så jävla viktig! Folk kvar här eller? Där har vi en på taket. Oj, en waterface! Ja! Yeah! Oh, wow! En till. Oh, oh nej. Hur kunde jag missa den? Glöm inte att likea klippet och subscriba. Wuhaa! Yeeha! Ser ni mina båtskills? Oj! Nej. Vi tar oss... Kan jag kanske köra över han? Nej, det är bra. Jaha! Oj, kolla på mig. Han där var en riktig pleb. Okej. Vi är tillbaka i zombielandet. Det där var ingen zombie. Det där. Oj. Hon landade alla zombisar efter sig. Nej, vad hände med mitt aim? Nej. Kom igen. Jag brukar ju vara bäst på att aima.
Han verkar farlig. Jag ska ta det lite lugnt nu alltså. Åh, jag skojar bara! Fy fejset! Rakt i fejset! Hur många headshots har jag gjort? En del alltså. Så himla gött. Det börjar bli lite svettigt nu, känner jag. 13 pers kvar. Blir det en vinst? Nej, nu vet jag inte riktigt vart jag ska ta vägen. Ja, vi hoppar vidare. Tomt där! Kom igen, var är alla? Ja, här har vi någonting. En till guldkista. Nej, inga bra vapen där. Synd. Det var ju synd. Hade ju behövt en sniper så att jag kunde headshotta lite grann. Oj! Det är en delfin! Nu har vi den här! Nu är det... Vad heter det? Oh, nej, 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 nej. Shit, jag är död. Oj, det här var en bra spelare. Men jag är bättre. Farligt. Stressigt. Oh, nej, nu är han över mig! Han är över mig! Oh, nej! Vad klantigt! Hur? Hur kunde jag trilla ner? Och klia lite i näsan. Oj, mycket snor. Nej, det gick ingen bra. Ja. Tack för att ni kollade. Hoppas ni gillade det ni såg. Det kanske inte var mina bästa games. Ni som har följt mig länge, ni vet ju att jag förlorar aldrig. Men ni fick se några snygga headshots. Och jag hoppas ni kommer ihåg dem för alltid. Okej, peace out everyone. Vi ses, hejdå. Vad tråkigt.